antal gånger. De flesta är väldigt snälla och hjälper oss. Ja, jag tycker faktiskt alla har varit det egentligen. Så det känns bra. Man känner sig välkommen. Ja, det känns skönt. Var det Salmon? Salomon. Ja, något sånt. Men de är inte med så fint. Jag hoppas vi inte åker för långt det var. Ja. Så ja, vi får helt enkelt se om vi hittar och så märker ni annars. Jag vet inte. Kanske. Det känns som att vissa alla lite när man går på. Men frågan är om man kanske ska lämna biljetter framme. Okej, så vi tog fel, tror vi. Vi vänder tillbaks, samma. Fast jag hoppas att vi går över rätt den här gången. Precis. Det märks. Tydligt antagligen. Det är skitkallt ute. Det här känns inte så kul. Jag menar, vi bor ändå i Sverige. Vi borde vara beredda på det här, men nej. Okej, så det visade sig att vi var på rätt ställe från början. Så vi tog spårvagnen från stället vi skulle till. Så därför hittade vi inte rätt. Därför är vi nu tillbaka på Ja, ruta 1. Och det är så spännande konsert. våra små flygkompisar. Vad sa du? Vi kommer säkert träffa våra små flyg. Ja just det, vi träffade några på flygplatsen som också var från Sverige. Eller 2 grupper av människor från Sverige. Så vi får se om vi träffar dem. Om de minns oss. Det gör de säkert, vi var nog så konstiga. De verkade ha mer koll på vad vi skulle än vad vi hade. De bara, men ni ska nog här på den här bussen. Och vi stod bara le och nicka. Jag bara såhär, nej jag tror inte det. Eller okej då, fan. Då var det. Så nu sitter vi på en restaurang och dricker lite cider för vi väntar på att få ställa oss i kön, men det börjar regna och Det är inte så mycket. det är väldigt kallt och det är inte så mycket människor. Det ser ut så här. Just nu utanför där vi sitter, det är precis. Vi är ändå 3 timmar tidigare. Vi är 3 timmar tidiga, det är vägg i vägg med stället så vi värmer oss lite. Jag skulle vilja säga skål på den. Det är nice ändå. Frukostjakt. Eller hur? Frukostjakt. Se om vi kan hitta något som vi kan äta imorgon. Om det finns. Nej, vi ska inte köpa det. Vi kan bara kolla vad som finns. Så vi vet om vi måste gå ut och äta eller om vi faktiskt kan gå till en... Det ser som Pringles fast Angry Birds. So cute. Om jag ska vara ärlig, jag trodde att svenskar var extrema på godisfronten, men alltså det här är till er. Här. Jag ser faktiskt att vi skulle kunna det. Jag tror inte... Fyllefest på sen. Ja, eller hur? Fast det hade varit lite mysigt med cider. Det hade varit det. Ja, men det skulle vi köpa. Tycker jag i alla fall. Vi kan säga att vi har köpt mat och de bara, eller ska killen på hotellet gå på det och bara. Precis. Sprit. Alkohol. Öl. Cider. Mängd. Okej, då ska vi väl kanske fortsätta vårt äventyr här. Vi hittar en galleria nära där vi ska gå på konsert. Så vi väntar på nu. Där vi värmer oss. Ja, fast det var kallt här. Så vi går härifrån nu. En sån först. En sån, vilken av? Ole Dole Doff, Kinkilane Kross, Koppelane, Rinkebane, Ole Dole Doff. Bara för att. Okej, då tar vi den. Ska öppna? Nu är det allvarligt på oss ansikte här. Det är något problem med oss att öppna saker. Det går inte. Vi försökte öppna påsar på planet. De var på grund av lufttrycket som ballonger. Och det är alltså, det går inte att öppna dem. Inte att öppna. Men okej, jag lyckas faktiskt här. This is better. Okej.
Ska du ha en? Lite längre bort. Vänta, jag var på det. Ja, fuck it. Ja tack. Det gick inte. Okej. Har man funkat på då? Vad mycket. Oj. Det är nice. Det är inte så chokladigt. Nej, jag har Det gillar jag. För jag gillar inte choklad så mycket så... den här cola runt typ. Men jag tror alla de här är cola runt och choklad i. Det brukar normalt vara choklad runt och cola i. Vi ville ha Mumingodis eftersom att vi är i Finland. Så fick vi, vem är det där? Är det Smartfröken? Ja. Vad var det? Med blommor på kolla. låret. Natural flavors. Oj, oj, oj. Det här är allvar. Det står på svenska. Öppnas här. Oj, oj. Det är bra för oss som inte förstår så bra. Ja, finska är inte lätt. Men vi kan uttala det bra, tycker vi. Tycker vi. Jag tror de... Okej, vilket smak vill du ha? Jordgubb, granatäpple, apelsin, päron eller mild lakris? Jag vill ha... apelsin. Vad är det? De ser ut som Mumin. Nej, Muminpappan. Jag tar en granatäpple som ser ut som Mumin. Och något åt det. Oj, vad mycket än vad jag trodde. Det är nice. It's good. We're happy. Det märks vem som filmar vad. Jag bara nämner det. Jag skojar bara. Jag bara Nu är hon faktiskt lite dryg, för nu har jag inte gjort så Nej, jag mycket bara fel. skojar. Hon hatar mig idag. Ja, jag är på lite jävligt humör. Jag har varit en jättebra människa. Och ändå hatar hon mig. Det är sant. Nej. Klappa henne på huvudet. Ganska rund smaken. Inte så torr, ganska saftig. Ja, eller hur? Nu är det dramatiskt där. Lite kanter som kommer här och var. Jag har ingen aning vad jag pratar om. Jag ska aldrig bli godissmakare, jag lovar. Då får du ändra ditt ordförråd lite. Va? Då får du ändra ditt ordförråd. Ja, jag ska aldrig bli professionell godissmakare förrän mitt ordförråd är... Precis. Okej, vilken var bäst av de här tre? Mitten. Mitten? En röst på den här. En röst på den här. Vilken tycker ni? Jag skojar. Jag Det skojar vet bara. ni inte, ni är inte Finland. Nu står vi i kön. Det är en jävligt lång kö. Vi var här klockan 12. Det var typ inte en enda människa här. Vi tänkte att, ja men okej, vi står och kollar lite, vi typ förstod ingenting, så gick vi in och drack lite cider. Så gick vi ut igen, för vi tänkte att nu börjar det komma lite folk. Fortfarande ingen kö och vi fattar ingenting, så vi gick in i ett köpcenter i en timme och sen när vi kom ut, bam! Vi är sist i kön. Typ hela Finland står på det här torget, känns det som. Det är lite synd, men det blir säkert bra då. Vi får typ hoppa oss fram eller någonting. Det är lite svårt och alla pratar finska, så de skriker allting på finska, så vi förstår inte så mycket. Men vi träffar en jättesöt tjej här bredvid mig. Anette. Right? Anette? Yeah. So she explained like what I said to us in English because she's a Finnish girl. So it's quite cool. You can make friends in the line. Yeah, and it's like really cold and my hand is gonna die, so I'm not gonna videotype anymore. Hej. Faktiskt taget död. Hur
kändes det? Det var underbart. Det var verkligen så värt det. Men jag är fruktansvärt jävla trött i kropp och sinne. Det här var nog en av de bästa konserter jag varit på. Sjukt bra. Många jobbiga fans, men sjukt bra. Vi stod väldigt bra trots kön. Men vi frös ihjäl innan, så vi är typ döda nu. Väldigt trötta. Nu ska vi äta middag på en italiensk restaurang. Dricka lite cider och ha efterrätt. Och kolla på vår utsikt. This is joy. Jag behöver något just nu. Fan, kolla på det. Pesto, kyckling och vad det nu mer var. Peppar någonting. Bell pepper. Så gott. Kaffe. Okej, så jag ska prova latte. Jag provade det i morse, det var nice. Jag skulle hälla på socker. Eller jag skulle hälla i socker, det hamnade på. Se om jag gillar det här då. Om den är lika god. Vi har det nice. Vi är nya människor nu. Jag är lite piggare nu. Vi har mat och vi har kaffe och sen ska vi tillbaka till hotellet och chilla på stället. Kaffe kan rädda en hel kväll. Okej. Vi är tillbaka. Yes. På stället. Det är okej. Det är okej. Det är billigt så det är acceptabelt. Helt klart. Det kunde varit väldigt mycket värre för det priset. Och jag måste säga att servicen är jättebra. De är jättetrevliga och de hjälper till med allt man behöver och det är så här, Ja. inga problem. Och det är relativt rent. Fönstren är väl sådär. Men det är Men fräscha lakan. Ja, man fick bädda själv och så. Vi har kramp på fötterna. Så båda två, typ. fan. Det är så här- Alltså, ja, kön var ju från ingenting till enorm. Men trots att vi stod, jag vet inte hur länge stod vi i kön? Typ två timmar? strax över 2 timmar tror jag. 26. Då stod vi 2,5 timmar ungefär. Ja, för fan. Ja. Ja, 2,5 timme alltså. Det var skitkallt när vi kom dit de första gångerna. Det var därför vi inte stod kvar, för att det inte ens fanns en kö. Det var okej i början när vi kom dit. Det var inte så farligt. Men efter ett tag. Det var så jävla kallt. Fan, jag trodde mina händer skulle trilla av på riktigt och det är inte ens en överdrift. De var typ så här. Jag kunde knappt röra dem och jag hade inga vantar så smart som jag är. Men jag tänkte typ att nej. Man vill vara lite snygg. Ja, precis. Men det var, alltså jag tror aldrig jag fryst så mycket i hela mitt liv. Jag pratar extremt mycket. Alltså, jag kunde typ inte prata efter ett tag. Jag kunde inte få fram någonting. Jag bara stod där och bara skakade. Jag tror aldrig jag fryst så mycket i hela mitt liv. Fy fan. Och framförallt så var det jobbigt för att fötterna var riktigt kalla. Sen gå in på konsert och hoppa i 2 timmar. Man känner fötterna och bara så nej tack. Det var så pass illa att när vi sen gick och åt middag på restaurangen så tog båda av sig skorna lite diskret för att vi kunde ta på oss dem längre. Det var så jävla ont. Vi hann inte stå jättelänge innan konserten började. Vi hann väl stå kanske 20 minuter. Så trots det så fick vi jättebra platser. Ja, vi lyckades precis hamna på en liten. Det var liksom ett hav med folk först och sen var det som en liten upphöjnad. Och så stod Väldigt vi- liten, alltså den var kanske bara så här Ja, hög. precis. Man hamnade ändå så man såg över alla. Och då stod vi precis på den upphöjnaden. Mot slutet så började alla liksom lyfta upp små lappar som de höll upp. Ja, täckte hela scenen. Hela scenen. Man såg ingenting. Det var lite tråkigt. Det var så här, De höll upp dem lite för länge. Vi skrek och vi skrattade och vi hoppade och viftade med armarna och dansade och kollade på varandra och bara, det var Sjöng med texter vi inte kunde. Ja, vi kan ju inte koreanska så det blir ju några så här påhittade ord, men fy fan vad underbart det var. Det var en riktigt bra konsert. Showen var väldigt bra. De hade bra fanservice. De pratade liksom emellan låtarna. Och de svarade på frågor och gjorde saker som
publiken som kom då hade bett dem göra. Alltså de som jag verkligen just ville höra live var Her och Nice Day, därför att just sången är väldigt liksom, speciell, framförallt i början av de låtarna. Så jag blev väldigt glad att de spelades. Jag ville väldigt gärna ha Very Good och Jackpot framförallt. Och Ni Lille Mambo, men den kom inte med tyvärr. Jackpot är vi fortfarande lite oense om den var med eller inte. För det spelades innan själva Det gjorde den, det vet vi. Men jag är säker på att den inte var med. Men du är väldigt säker på att den var med. Jag är inte väldigt säker, jag har bara fått för mig att den var med. Men det är lite konstigt för vi kommer inte ihåg. Vi får helt enkelt kolla upp det. Ja. Det får bli ett vad som vi får se vad som händer med. Vad får man göra för straff om man hade fel? Vi får gå ut och säga något konstigt på stan. Till en person? Okej. Kan ni visa en vägbeskrivning till Kina? Vi förstår Den inte. kör vi på. Man måste fråga vägen till Kina. Och ska vi vara väldigt seriösa. Vi får se vem Ja, som det är ju jag som kommer förlora säkert. Jag hoppas det. Jag hoppas att jag inte kommer förlora, vad heter ni in på. Vi träffade världens sötaste tjej i kön, Anette. Som vi umgicks med i hela kön. Och sen stod vi med henne på konserten. Det var jättekul att du var med oss. Och Tack för hjälpen med allting. Det var väldigt, väldigt hjälpsamt. ja, att du kunde översätta det finska alla sa. Jag hoppas att du kommer till Sverige eller att vi kommer tillbaka till Finland så vi får träffa dig igen. Nu ska vi sova. Jag blir trött. Good night. Good night.